Ja, vi är en utmanare på den svenska bankmarknaden och vi vill fortsätta utveckla vår verksamhet och stärka vår position. Och för oss är utveckling, entreprenörskap, nytänkande väldigt viktigt. Och då känns det helt naturligt för oss att utse årets nytänkare. Vi letar efter en affärsorienterad, ambitiös person som vill skapa värde för sin omgivning. Som har förmågan att utveckla och se möjligheter när andra ser svårigheter. Man vinner en mentor i banken, en person som har lång erfarenhet. Som kan dels naturligtvis vara en speaking partner, utmana årets nytänkare. Men också naturligtvis utnyttja sitt kontaktnät och förmedla bra kontakter för nytänkaren.